Tjena allihopa, det här var verkligen inte igår kan jag säga. Jag känner mig redan ovan när jag sitter här. Men det är så här, det här blir lite halvspontant. Vi gör en liten snabb uppdatering vad det är som händer med Emma och Conrad. Ja, vad händer? Som ni vet så har det varit hur mycket rykten och grejer som helst som har varit om oss och om huset och det ena och det andra. Men vi har helt enkelt bestämt från första början att vi inte ska svara på de frågorna, utan vi ska helt enkelt rida ut den vågen, för ingen vill ha en hatvåg mot sig liksom. Så att därför så har vi allihopa tillsammans bestämt att om ett litet tag så skulle vi svara på det här. Och nu har det gått ett litet tag. Vi har varit på semester i, jag vet inte hur länge, men typ en månad. Ja, eller mer. Ja, vi har varit i USA, vi har varit på min sommarsuga i London. Ja, men vi har typ varit överallt. Dreamhack, alltså. Ja, vi har rest överallt. Men vi har fått väldigt mycket tid med varandra framförallt. Ja. Och väldigt mycket tid att tänka igenom saker och vad vi vill härnäst. Liksom. Och planera roliga grejer. Ja, men precis. Och man behöver liksom komma bort ibland när man är ett par och bara vara tillsammans och kunna fokusera på oss. Liksom. Ja. Så det har varit väldigt skönt. Men nu tycker jag vi hoppar in på det här med era frågor som ni har liksom varit överallt i våra sociala medier och ställt. Liksom. Så här, vad händer med oss? Vad händer med Team Original? Så här, bor vi kvar i huset? Och det är det vi kommer fokusera på nu. Så då svarar vi på det. Ja, jag vet inte ens vart man ska börja med såna här saker. Men alltså, som ni vet, vi startade det här projektet i januari. Det gick över förväntan bra. Det var helt otroligt, om jag ska vara helt ärlig, på hur allas kanaler bara sprängdes. Och vilket fint mottagande vi fick av alla er. Och jag kan bara säga att jag är så otroligt stolt att vi faktiskt fick igenom det. För vi hade kämpat i över 2 år att få igenom det här projektet. Så att jag är bara extremt glad att vi gjorde det. Nej, men det är helt sjukt. Och som Emma säger, vi började för 2 år sedan och se hur vad det har blivit. Liksom. Det är jävligt bra erfarenheter, kul och vi har vuxit som människor. Och nu till det här, bor vi i huset? Och då kan jag svara så här. Nej, det gör vi inte. Vi har faktiskt flyttat nyss. Och vi är fortfarande delägare i projektet och i företaget bakom det liksom. Så att vi vill ju det här 100% väl och att det ska gå bra och växa till sig och bara bli det bästa det kan bli. Det ser bättre, ja. Ja, men precis. Och anledningen till att vi då lämnar, det är så här att jag har känt det under en tid nu att det kommer inte funka. Utan det har tagit väldigt mycket negativt på vårt förhållande att vara i det här huset. Och det kommer sluta med, om vi är kvar, att det tar slut mellan mig och Emma. Och att vi ska offra vårt förhållande för ett hus. Alltså det blir lite löjligt, förstår ni. Då värdesätter jag den här tjejen 1000 gånger mer än det huset. Liksom. Vi har ändå lyckats och vi är glada för det. Och idén i sig är fucking briljant. Det är, ja. Alltså vi är sjukt, som Emma sa, stolt över det. Men ibland går det inte hela vägen. Nej. Alltså, och det är egentligen inte mer med det. Det är ingenting, det är ingens fel. Mm. Utan vi gav ett försök. Vi hade kul och det höll ett tag och nu måste vi gå vidare till nya spännande projekt helt enkelt. Mm. Skälet att vi har dragit lite på att göra den här uppdateringen är för att vi har varit rädda helt enkelt kan man väl säga. Vi gjorde ett skämt, jag vet inte vad man kallar det, för några månader sedan där vi skojade om att vi skulle lämna huset. Vi hade det som titel och vi fick mängder med kommentarer från er där ni sa att ni blev jätteledsna, att ni började gråta och liksom det ena och det andra. Som att det var en väldigt, väldigt stor sak. Och grejen är att vi vill inte att ni ska vara ledsna. För att för oss så ja, det är en stor sak. Eller det är vårt projekt, vi älskar det här projektet och vi kommer fortsätta älska det här projektet. Men vi har kommit fram till att det är det här som gör oss lyckliga. Vi har liksom massa roliga grejer på G. Och ja, det är liksom, vi pekar inte fingret om. Nej, precis. Och som jag måste säga, vi har haft jävligt kul i huset. Jag älskar alla som är där. Och det var bara jävligt bra, ska jag säga. Men sen har det också varit lite så här rykten om att det har varit läckor från huset och så vidare. Och grejen är så här, jag kunde faktiskt inte bry mig mindre. Jag kommer faktiskt att lägga en värdering i det. För att jag vill tro på människor, jag vill tro på Moa och Tarsan. Det är så här... Jag vill fokusera på det positiva och sånt där rör inte mig liksom. Team Original-kanalen, den är ju ägd av företaget som vi är delägare av. Så självklart bryr vi oss om att den fortfarande ska gå bra. Vi kommer ju själva inte vara med, kanske med och säga hej någon gång så. Men framförallt så är det ju de som bor i huset som kommer vara på den kanalen.
Men om ni inte gjort det förresten så tycker jag att ni ska kolla in den. För vi kan ta och länka den i beskrivningen. Där hittar ni både videor med oss och nu alla videor som kommer komma framöver. Bland annat jättemycket roliga serier. Jag, framförallt den här serien som du har varit med och tillsammans med en... Vildmark-serie. Och då är det Vlad också som är med där så gästa lite eller vad man ska säga. Det kommer bli jävligt fett, tror jag. Ja, det ska bli kul att se. Så att kolla in det. Och det gör ju typ så att vi får också mer tid till oss själva, till Emmas stream och till den här kanalen. Ja, vi kommer ju lägga 100% på det här nu. Eller och oss. Vårt hållande. Det är nästan att man får börja känna varandra igen. Liksom. Ja, men det blir lite så. Man får börja om lite. Men det är så det är. Och nu fattar ni läget. Vi kommer slänga upp en ny video redan imorgon. Där vi berättar så här, hur vi ser på framtiden. Vad som kommer härnäst för kul grejer för oss. Och jag kommer också berätta lite om varför det varit dålig upload på kanalen. Ja, och, har ni några frågor inför den videon så skriv en kommentar. Så ska vi försöka att ta med några av de frågorna. Och ja, det är väl egentligen det vi hade att säga. Vi vill säga stort tack till alla liksom, som har hängt på det här projektet. Och alla som har hittat oss och kommer fortsätta och följa med för vi har mycket äventyr framöver. Precis, så syns vi redan imorgon tycker jag i nästa video. Ja, ha det så bra. Hej då.